Hej, Helene här. Sitter här och tänker på kärlek och rädsla. Kärlek är förmodligen den starkaste energin vi kan känna. Kärleken, den kan skapa magi. Du blir en magiker när du släpper på kärlek. Och i kärlek, ja, vi kan packa in alla möjliga goda, höga känslor, frekvenser i det. Tacksamhetstankar till exempel, tacksamhetsenergi, den är ju och tangerar åt kärlek. Och jag tänker också på den här energin när vi kan tillåta oss att vara oss själva fullt ut, precis som vi är. Det om något är väl kärlek. Det är en väldigt, väldigt hög frekvens som vi mår väldigt bra av. Och sen då rädsla, förmodligen något av det mest begränsande vi kan känna. Och rädslor kan komma i alla möjliga former. Det jag har tänkt på en del idag, jag kommer på det nu, det här satt jag med i på förmiddagen. Just tankar av dömande. Och det jag fick till mig då, det var att vi är kanske inte riktigt medvetna om hur mycket vi begränsar oss själva, begränsar, hindrar oss själva, när vi tänker dömande tankar om oss själva och andra. Det är en väldigt kompakt energi, men rädsla kan ju vara mycket annat också, du vet, skuldkänslor, skamkänslor och ja, negativitet av olika slag. Och om vi tänker så här, om du skulle tänka dig kärleken som gaspedalen i ditt liv. Den som tar dig framåt, dit du vill. Och sen är rädslan, den är bromsen, bromspedalen. Visst är det ganska vanligt att vi kör både med gasen och bromsen nere samtidigt. Och sen kan vi fundera, varför sitter jag fast? Varför kommer jag inte framåt? Varför kommer jag inte vidare? Förmodligen för att vi gasa, bromsa. Eller som sagt, nästan till både och samtidigt. Och då tycker jag det är skönt att när vi landar, stillar oss, vilar lite grann, sätter oss kanske utomhus och jordar oss en stund. Nu har vi ju chans att vara barfota. Det behöver vi inte vara, men det är väldigt liksom jordande, centrerande. Då kan vi inse mer än någonsin att vi kan välja i betydligt större utsträckning än vad vi har gjort innan. För när vi åker in i rädsla i någon form, då kan vi känna oss väldigt lätt som offer för omständigheter. Vi kan känna oss maktlösa. Det var något ord till som kom i morse. Vad var det? Ja, men det var något i stil med maktlös. Men det var ännu starkare. Whatever. Och när vi då kan samla oss, landa, titta på det här med kärlek, rädsla, tankar, känslor. Åh, just det. Jag kan faktiskt välja. Jag kan välja att släppa taget om dömande och se om jag kan se någon positiv aspekt eller se på det hela med tacksamhet eller uppskattning. Det går ju väl att fokusera på någonting helt annat också. Men ju mer vi kan koppla oss till energin av kärlek, desto mer hamnar vi i ett väldigt, väldigt skönt flow. Flygplan. Då kanske vi lyfter. Ja, då börjar vi flyga högt som vi ska göra i helgen i Fly High. Ska du vara med på retreatet i 5D-portalen? Du har chans fortfarande att gå med om du vill vara med. Vilken snygg passning jag fick av planet här. För då är meningen att vi ska flyga högt. Vi ska gasa kärlek i helgen. Kärlek till oss själva. Tänka tankar som gör att yes, det här mår jag bra av. Det här är mina villtankar. Och varje övning vi gör är en handling av självkärlek. Så det blir en helg att fylla på dig själv. Men är du inte med oss så kan du välja
tankar och förhållningssätt och handlingar naturligtvis helt på egen hand. Den feminina energin inom dig vill att du tar hand om dig själv på bästa sätt. Hör du det? Om du stannar upp, hör du då att det finns en mjuk och kraftfull aspekt av dig som vet att du är värd det bästa. Det som är det bästa för dig. Det kan vara att bara sätta dig ut i solen nu och ta emot de sköna solstrålarna som får skicka igång goda energier och du bara känner tack, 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 kärlek till solen. Eller någonting annat. Det spelar egentligen ingen roll vad du gör. Men lyssna, vad vill din inre röst vägleda dig till? För den berättar massor om kärlek. Så, det blir mina tankar för idag. Lätta lite grann på bromsen. Släpp taget om en del dömande av dig själv och andra. Skölj iväg skuldkänslor, andas ut, skicka ner och bara andas in kärlek. Kärlek, kärlek. Du är kraftfull, så gasa dig framåt. Så ses vi snart igen. Ha det gott. Puss hej.